välkomna tillbaka till Mappadax. Och idag är det alltså dags för en Weekend League-video. Va? Vad är det som händer? Har du slagit i huvudet? Ja, lite märkligt är det. Här sitter jag och spelar Weekend League för första gången ever. Men faktum är, jag har ju redan satt igång. Jag har redan börjat spela. Jag har nu 13 vinster, 5 förluster. Så 12 matcher kvar och se om jag kan nå så högt jag bara kan. Det har varit väldigt många jämna matcher, väldigt många ojämna matcher. Jag har gjort några otroliga mål. Kolla här! Fantastiska mål, jag gör dem även i Weekend League. Men så idag ska ni helt enkelt följa med mig på detta äventyr. Vi kör väl 3-4 matcher och så ser vi om vi lyckas vinna dem. Såklart måste ni passa på att njuta nu när jag väl kör Weekend League. Här är första och sista gången troligen. Lämna då en like här nere för det. Sapp ska jag säga. Och följ mig på min Instagram, Mappadax. Och så får ni såklart prenumerera på den här kanalen om ni inte redan gör det. Ja men då kör vi! Och här är alltså mitt lag. För er som har sett mina videos på sistone så har ni hängt med i att jag har byggt fram det här laget med Henke, Rooney och Zlatan som en topptrio. Då kör vi! Ja visst, första motståndet har vi här och det är ett väldigt bra lag. Två fruktansvärda mittbackar att möta. Ja, bara så att ni vet, jag är redo på att åka på däng minst två av de här matcherna. Så att, ja. Då sätter vi igång! Kom igen nu boys! Det här är viktigt, det här är Weekend League. Det här är, det är superviktigt. Bra Bajy. Åh, bollen till Zlatan! Henke, slå bollen! Ja, ah, men vad långsamma skulle vara där. Blaft! Bort, nej, det där får inte hända. Åh, Crespo. Royce ren! Där har vi det. Aj då. Ah, det är surt. Rooney, få med sig bollen. Henke, nu då? Alexander Arnold på kanten. Har Zlatan där inne? Zlatan nickar! Oh, tillbaka till Poggis. Rooney! Aj, aj, aj. Zlatan. Bra, Alexander Arnold. Slå in bollen. Poggis i mål. Där har vi det. Ja, oh, viktigt. Och där är första halvlek över. 1-1 alltså. Kom igen nu, andra halvlek. Kan vi ta hem det här? Kom igen nu. Aj, aj, aj. Bra, Bajy. Aj, Bajy. Åh. Åh, jösses. Crespo. Aj, han får förbi den. Oh, bollen in. Giannini. Ah, det är så mycket blockningar. Martial. Aj, aj, aj. Aj, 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 vad snabb han är. Fintar in. Behåller bollen. Slår in bollen. Bort. 10 minuter kvar i den hörna här. Bollen in mot Zlatan. Nickas undan. Åh, oh, det sker jag klarar. Hörnan in. Se upp. Oj, sista minuten. Davis. Davis, ta bollen. Oh. Okej, där är matchen över. Det är vidare till förlängning. Oj, oj, oj. Så, första förlängningskvarten igång. Kom igen nu. Martial på kanten. Aj, Royce. Passa Zlatan. Och där är mål. Ja, så det. Ja, första förlängningskvarten slut. 1-2. Det här ser väldigt mörkt ut såklart. Giannini till Zlatan här. Absolut sista anfallet. Giannini. Men nu då? Aj. Och Chilwell tvekar om han ska ens försöka. Poggis. Chippa mot Zlatan. Ta emot den. Dra till! Nej, där är matchen över. Det blir en förlust där i första matchen mot en bättre motståndare. Andra motståndet har vi här. Och återigen är det ett väldigt bra lag. Då sätter vi igång. Fokus nu. Rooney. Ivrig. Oh, Rooney. Det är helt rätt inställning. Ja, det gillar vi. Nej, det där har jag faktiskt inga ord för. Behöver man ens kommentera det där målet? Loftus-Cheek. Larsson, Zlatan, drar till, nej, chippa mot Zlatan, nicka till Larsson, fintar in, skjut, ja där har vi det, oj vad korrekt att jag gör sånt där skitmål, det är 1-1, Henke, till Rooney, fintar och skjuter i mål, 2-1, Wayne Rooney, helt otroligt, och där är vänt till 2-1. Ronaldo, åh vad farligt det är med Ronaldo, det går inte göra något. Ah. Okej, första halvlek över. 2-2 alltså. Jämn match. Kom igen nu. Aj, på. Nej, vad tråkigt mål det. Det är så tråkigt. Hörnan in. Amen. Bollen in. Ronaldo. Och det är mål. Ja. Zlatan med frisparken. Viktigt läge här nu. Drar till. I mål. Det är en drömfrispark. Hämta bollen. Så ja. Det är en otrolig frispark. Kolla på den här. Den är löjlig.
Och det är 3-4, ett mål ifrån. Kom igen nu boys. Pepe, snå åt sig bollen. Zlatan. Ja men domaren. Amen. Giannini. Slår in bollen men... Nu slår bollen. Oj vad viktigt läge. Giannini. Ensam här med Zlatan. Chippar mot Zlatan. Bollen in. Marega. Nej, Lindelöf. Dra till. Och där är matchen över. Vi förlorar med 3-5. Kvar på 13 vinster. 7 förluster nu. Kul! Vidare till nästa match. Så, nästa motstånd har vi här och äntligen är det ett hyfsat rimligt lag jag möter. Så, då kör vi. Kom igen nu! Rooney. Zlatan direkt! Åh, titta! Ah, det är så snyggt! Oj, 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 vad rätt att fira så här med fansen också. Ja, ah, det där är ändå en otrolig balja. Han gör det, Zlatan. Oj! Oh, Rooney, slå bollen. Poggis, dra till direkt. Cortez klarar. Rooney mot Zlatan. Åh, oh, bra. Zlatan slår in bollen mot Poggis. Rooney i mål. Sådär ja, otroligt. 2-0. Mycket bra av Wayne Rooney. Så ja, 2-0 mot Zlatan. Åh, oh, det gör han bra. Nej. Foden. Zlatan. Åh, han ville göra det igen, men Courtois, han ville inte att det skulle bli så igen. Nej, lägg av. Okej. Jaha. Ja, det är ett slumpmål, rakt upp och ner. Oj, vad långsamt. Poggis, Zlatan. Bollen in. Alexander Arnold. Poggis på volley. Och den går in. Oj, oj, oj. Jag gissar att den studsar på en back. Men det är inte mer än rätt. Och där får Schalke över 3-1 till mig. Kom igen nu, låt oss vinna den här matchen. Ja. Aj, se upp nu. Som. Aj, aj, aj hörni. 5 minuter kvar, viktiga minuter. Hem nu. Kämpa nu. Åh, bort med den. Lindelöf. Åh, Zlatan tar sig förbi. Och ur omöjlig vinkel. Nej. Åh, Lindelöf slår in bollen. Åh. Och där är matchen över. Vi vinner den med 3-2. Oh, vad härligt ändå. Ja, och motståndet har vi här. Och det är ju ett fruktansvärt lag. Ja, då kör vi. Kom igen nu. Kan det ske? Foden till Zlatan. Poggis finns på bortre. Poggis. Nej. Mot Rooney. Oj. Ja, det ser ut som en fint. Var det en fint? Larsson mot Zlatan. Han är ren. Aj. Pogba. Zlatan sticker. Kom igen nu Zlatan, sätt den här. Zlatan i mål. Ja då. Så behärskat, så kyligt. 1-0. Rooney sticker. Rooney på bollen. Wayne Rooney. Men vänster i mål. Wayne Rooney. Vilken kille. Så ja. 2-0. Mycket bra. Chilwell. Zlatan. Poggis sticker. Poggis. Där. Ja då. 3-0. Nu sa jag nästan Jarro. Jag sa Jadda. Och det är nästan lika. Det är kusin med Jarro. Så att det tar jag tillbaka. Men ah. Fint ju. Oj, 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 vad härligt. 3-0. Bra Poggis. Rooney. Zlatan. Wayne Rooney. Foden. Och Zlatan. I mål. 4-0. Oj, oj, oj. Vilken dominans. Ja. Skrek han där. Den gode Zlatan. Och där är första halvlek över. 4-0 till mig. Mycket bra första halvlek. Fortsätt på exakt samma spår i andra halvlek. Ja. Rooney. Zlatan. Foden. Till Zlatan. Uff. Bort med bollen. Zlatan nickar i mål. Ja, du har reducerat här. 4-1. Då har vi till med ett hårt skott här med Zlatan. Se vad som händer. Ja, det är bra. Foden drar till med ett skott. Över. Foden till Pogba. Till Zlatan. Zlatan drar till. Oh, vilken räddning av De Gea. In med Giannini, Pepe och Marega. Nu kör vi. Nu håller vi detta. Oh, starkt. Pepe chippar. Giannini. Håll in mot Pepe. Nicka vidare. Marega. Oj, oj, oj. Vilka tre är det som är målet? Jo, det är ju Giannini till Pepe och sen till Marega. Oj, oj, oj. Vilket inhopp. Fantastiskt. Håller in här mot Zlatan och Aubameyang och det är mål. Okej. Vad skojigt. Reducerat igen här. Poggis. Vänder om snyggt. Zlatan. Pepe, vilket spel. Zlatan och det är straff. Det är inte straff. Ja, men domaren har någon slags practical joke på G här. Ja, men det är inte sant. Ja, men sluta nu. Aubameyang. Mot bortre och det är mål. Domaren. Ja, det där är ju ren humor. Jesus.
Har Zlatan med sig? Chippa bollen. Lindelöf. Uff, så viktigt. Chilwell. Åh, det är korrekt. Marega. Åh, där då. Amen. Mot Zlatan. Och vad stark han är. Så drar han till. Räddning av De Gea. Nej, det kan bli ett tröstmål här. Jesus är förbi. Jesus är ren. Åh, vilken räddning på returen. Åh, amen. Så ja. Och där matchen är över, den vinner med 5-3. Det betyder att jag alltså har 15 vinster och 7 förluster. Och vi får se hur långt det går i den här helgens Weekend League för mig. Ni får ju kommentera här nedanför om ni vill se vad jag får i mina rewards. Då får det bli en del av en video eller någonting sånt där. Så ja, det var det för den här gången. Hoppas ni tyckte att det var en skojig video. Gå gärna och lämna en like här nere. En härlig kommentar som jag ska läsa. Och så får ni precis som alltid subscribe eller prenumerera. Om ni inte redan gör det, så får jag se ses nästa gång.